kaos. Så, välkomna till kvällens sista YouTube-klipp. Och det kommer härifrån Björbo hemma i vårt Palerbo-hem. Det ni ser nu är lilla matsalen kan man säga. Men framförallt så är det väl det viktigaste att se brasan som vi har här. Här sitter Ville och är härlig. Vin. Sen har vi också besök av Suellen som är våran lilla härliga drinkvagn. Och här är lilla jag. Så här sitter vi i mysbyxor som nu inte syns. Och sen de obligatoriska raggsockerna. Och tittar på alla våra fantastiska dalahästar. Tar en cigarett, ett glas vin och tycker att livet är rätt toppen.